Nu tänkte jag visa hur man gör för att dreva en strålröta med hoofstuff. Den här hoven, eller alla hovar har min häst haft problem med strålröta sedan några dagar tillbaka. Och jag behandlade henne för 2 dagar sedan. Och det har redan börjat läka så fort att nu är det bara en hov kvar här höger fram som jag överhuvudtaget kan dreva. De andra hovarna, strålarna på de andra hovarna har... De har läckt ihop så pass bra nu så att jag får inte in något mer hovstuff i de strålarna. Utan de har öppnat sig för mycket. Men här finns det fortfarande en liten skåra som jag tänkte behandla med hovstuff. Och den ser inte så trevlig ut men den är väldigt effektiv. Det man kan göra om det är svårt att få upp, om det är svårt att få upp det här. Sitter ganska hårt. Det är att ta med hovkratsen. Nu kittlar jag min häst lite. Om man tar med hovkratsen så här. Så kan man få upp en liten klutt. Och jag brukar ta väldigt små kluttar. Och stoppa in i strålen när jag ska dreva. Just för att om man tar små kluttar och trycker dem och packar dem väldigt hårt. Så får man en väldigt, väldigt, det packar sig väldigt bra och sitter kvar väldigt länge. Om man lyckas. Ska vi se om vi kan lyfta. Upp. Den här hoven är, ska vi flytta den här närmare. Väldigt rosa just nu, som ni kan se. Det är inte blod. Det är för att jag har ställt hovarna i fotbad precis innan i Soul Cleanse som är... Som är rosa färgat. Den har färgat av sig. Så. Nu ska vi se här. Tar jag en liten klutt här. Och så ska jag försöka få in den. Strålarna är givetvis rengjorda. Ordentligt. Efter att de har stått i fotbad och sådär. Och den ska pressas ganska hårt. Den första. Många hästar som har strålröta kan ha ont i strålen. Och har ont av att man börjar lägga tryck i mittstrålfåran sådär. Och man måste fortfarande få in preparatet in på djupet. Och sen när de första bitarna har satt sig. Då brukar faktiskt det där gå över. Då kan man trycka ganska ordentligt sen utan att hästen reagerar, har jag märkt. Det är bara den första klutten som kan vara lite jobbig. Ta en lite mindre bit här först, så. Plasthandskar är bra att ha. Det här hålet, det har redan läkt också ganska fort så att det är inte mycket till hål kvar här nu alltså. Det är bara en ganska bred och djup mittstrålfåra här snart idag. Och då kommer inte det gå att få det här att stanna kvar i flera dagar. Utan då försvinner det väl ganska direkt. De hästen går ut i hagen och springer omkring. Men då kanske man ska använda field paste eller något annat preparat istället. Nu provar vi så här. Nu kommer inte jag längre ner än så. Jag vet inte om det går att se på filmen. Sen får jag använda något annat över här för att täcka. Jag tänkte jag skulle ta Artimod. Tänkte jag skulle ta lite sån här. Det syns inte. Jag har silvertejp på burken. Artimod över allt detta. Som ett litet lock. Det ser ut så. Jag har min häst flyttat på sig. Så. Då blir det en rejäl klutt med Artimod över detta här. Bara för att jag vill att det ska torka fast och skydda hovstaffen lite grann från att lossna i förtid. Jag vill att det ska sitta kvar så länge som möjligt. Och eftersom jag gillar att slösa på det här så tar jag gärna lite i strålfåran också. Så blir det fräscht där med.
Så. Nu ska det här torka. Nu får min häst stå här i en kvart till ungefär. Så gör jag när jag ska behandla strålröta. Så det var allt för idag.